På Prakticum utbildas man till en yrkesskicklig och serviceinriktad servitör. Med utåtriktad personlighet och sitt kunnande gör en bra servitör ett djupt och positivt intryck på sina gäster. Samtidigt marknadsför servitören både sig själv och restaurangen. Som servitör kan du arbeta i restaurang, på café, inom fine dining eller inom catering, på land eller till sjöss. Här vet vi vad vi sysslar med.